vadå? Någon har betett sig svinaktig idag. Pissat i kamratsäng. Jag tolererar icke mobbing på A4. Jag sitter mitt i skogen och bara längtar hem, med lera mellan tårna och skaldjur på min läm. Jag sover nästan aldrig och jag ser snart i kvadrat. Jag fryser och jag får ingen mat. Och aldrig får man genomgå en riktigt grundlig tvätt. Man luktar som man har badat i en toalett. Och putsen den tränger igenom mina skor. Fan, jag längtar hem till min mor. Lumpa liv, bomber och granater. Lumpa liv, lumpa liv. Lumpa liv, en angel och det att jag har. Jag vill inte vara kvar. Du ska vara kvar här tills det växer en blomor på skorten. Och stämningen är usel på våran bataljon, efter att jag träffat kapten med vår kanon. Jag skulle vrida öster men blev lite sen, så nu har vår kapten inga ben. Och Fenriken vi har, han är inte alls så snäll. Han skjuter oss med lösplugg nästan varje kväll. Och varje morgon skriker han och vrålar klockan fem. Nu ska du få plågas igen! Lumpa liv, bomber och granater. Lumpa liv, lumpa liv. Lumpa liv, lumpa liv, en handgranater att jag har. Jag vill inte vara kvar! Don't kill me! Anymore. You.